Domaren står redo med bollen för uppkastet och det blir Umeå och Will Butler som får första anfallet. DeMarco Dickerson gjorde en bra match igår mot Luleå. Kommer inte loss nu dock, kastar istället bort bollen. Steal of Giles som tar den hela vägen och inleder matchen med en dunk. Inga poäng för orangeklädda Umeå ändå. Istället tillbaka till Köping. Giles passar in bollen till Rob som inte får den i korgen, men han tar sin egna retur två gånger och lyckas. Dickerson. Utmanar Rob, blir blockad. Snabb retur av Giles. Här kommer Köping och de har gjort, tar 6-0 mot Umeå. Spelar ungefär en och en halv minut här i Umeå Energi Arena. Mr. Fonsson lyckas ta sig väldigt smart. Vi är tillbaka in på plan istället för Tim Karlsten. Martin med bollen. Duktig spelkreatör, lyckas inte denna gång. Istället Olin som ger bollen till Giles som sätter den. Se om Umeå kan få stopp på Köping här då. Sen Martin gör det bra. Olin försöker backa ner Karas. Lyckas med det. Och sätter in på plan i Umeå. Även DeMarco Dickerson tillbaka med bollen just nu. Kommer in mot korgen och gör sina två första poäng. Men fortfarande får han se sitt Umeå i en 12-poängsunderläge som snabbt utvecklas till ett 5. En snabb insats av golvsopare Micke. Ser till att är säkert för spelarna på planen. Inga halkskador vill vi se. Plasma ut till Karlsten. Giles väljer tvåan istället för trean. Nästa unga Umeå kille inne på plan för Umeå. Nummer två ut i hörnet, Melke Lindblom. Karas. 3 poäng. Melke Lindblom lämnar över Gustav Hansson. Får en bastant screen där utav Will Butler. Och så Melke Lindblom så dribblar in. Köping har tappat lite tempo och självförtroende. Bra försvar utav Will Butler och sen bra försvar av Saint Martin. Som resulterar i en dunk på innanför trepoängslinjen denna gång. Lyckas inte sätta det skottet. Återigen tvåsiffrig ledning för Köping, 11 poäng. 11 sekunder kvar på skottklockan dessutom. Saint Martin blir stoppad utav Melke Lindblom i försvar, men det är väldigt bra. Norrväts för första halvlekens två sista minuter. De börjar med att Umeå ger bort bollen. Helt öppen trea för Olin. Alex Karras, men får ingen utdelning utav detta. Istället Umeå ändå. Hansson in till Butler ännu en gång. Gick för dunken med blockade på Lien. Köping Stars. Karlsten till Rob. Haka till Karlsten. Och så vänder han då. 2 poäng för Rob. 6 sjätte poängen för honom. Botold. Dickerson. Fin pass från Dickerson till Colwell där. Start idag. Gustav Hansson sen. Helt i pris. Ja, fortsätter ungefär där vi slutade i första halvlek. Umeå som kämpar och vill komma närmare men har inte riktigt marginalerna på sin sida.
Cole, men lagkapten Giles gör det där väldigt. Boll. När vi välkomnar tillbaka Eddie Serapovic in på plan för Umeå. Saint Martin, 8 sekunder, skottklockan, kommer in, hittar till Kall som dröjer den där trean. Ernest Kalve upp på 13 poäng, bästa poängklockare för Köping idag. Serapovic med djup trea, men det spelar ingen roll. Dansar runt Karlsten, den tar ett väldigt tufft avslut som inte går i. Kalve manar på sina lagkamrater, behöver någon att passa bollen till. Det blir Karlsten som passar tillbaka till Kalv. Och är det någonting han kan så? Något som de gärna vill försöka öka på när de kommer här i fastbreaket. Rob får sådana här. Marco Dickerson gör det väldigt, väldigt fint. Rob mot Sebastian Andersson, Gustav Hansson är där och petar på bollen utöver baslinjen. 12 sekunder kvar att anfalla och 7 minuter kvar utav den här matchen. Klasma in till Giles. Giles har well mot sig, kommer inte riktigt loss men hittar ut till en öppen skytt i Karlsten. Offensiva returen går till Köping även denna gång. Och Rob avslutar. Hansson. Klockan. Väljer att ta upp bollen själv. Mot sen går det Petersson. Lämnar sen över till Gustav Larsson. Han kommer över halvplan. Gustav Hansson. Såklart inget annat. Nils Botold. 3 poäng från hörnet. Det vet vi som tidigare. Tar sin egna offensiva retur. Och på andra försöket får han göra poäng. 79-81. Det var precis vad vi önskade avslutet på den här matchen. Saint Martin dock. På skottklockan. Hansson, 2. Motold petar ner den där returen till Colwell. Dickerson, Will Butler. Har Rob mot sig numera. Men blir foulad innan han hinner. Det var nog en korrigering där av domarna. Faulen var på Olin. Det Rob. Men lika läge. 45 sekunder kvar av matchen. Det är Marco Dickerson. Kommer runt. Får inget skottläge. Kastar bort bollen. Och istället helt ensam majestät. Dunkar i 2 poäng. Gör Olin. 34 sekunder. Bollen in till DeMarco Dickerson. Butler sätter en screen uppe vid halvplan. Fortfarande Dickerson. Hittar in till Butler som möts av Olin. Tar sin egen offensiva retur ännu en gång och kvitterar. 87-87, 23 sekunder kvar. Jämtland tänker hålla bollen för ett sista anfall. Försöka avgöra det här i sista sekunderna. Det är Saint Martin. Är det han som ska skapa det sista läget? Han skakar, han hittar ut och det blir Olin som har skjutit otroligt bra från hörnet hela dagen, men inte just idag. Inte just. Då är vi igång på. Har en trea. Lite för stark. Kampen om returen vinner Saint Martin och sen har vi. Tappar bollen, bra försvar av DeMarco Dickerson ännu en gång. Hansson försöker klämma sig förbi, lyckas inte med det. Istället börjar Dickerson om. Får en screen av Colwell. Väljer att ta skottet själv och sänker det. Tuff skott.
göra. Vi har första mål. Saint Martin. Ska det bli han som gör det? Och då drar vi igång extra period 2. Och den börjar med en sänker bort. Missar då andra, får ändå en till chans att kvittera. Gör längdesperioden. Saint Martin. Skjuter bakom för screenen och gör våra första poäng. En och en halv minut kvar. Fortfarande Köping i ledning alltså. Häglund får bollen på katten där, vänder om och skjuter och lägger i den. Klasma, Polin. Botholm försöker hålla sig framför honom, gör det bra men inte bra nog. Vi har Gustav Hansson tar in bollen. Och han hittar inte någon alls faktiskt. Istället går bollen över till Köping. Går man för faulen, Umeå dubblar. Man vill inte faula, men man vill försöka vinna bollen. Fortfarande sekunder som skiljer skott och matchklockan. Och där får vi en faul. Det är DeMarco Dickerson som får sin femte, han är alltså utfaulad. Och två stycken straffkast för Saint Martin. Det här känns verkligen som en chans att avgöra den här matchen. Och nu är det lite press. Sätter han den här så kommer det kräva ett smärre mirakel för att Umeå ska vinna. Men missar han så har de chansen. Och den sitter. Nu ska det mycket till. Om Lume ska vända det här på 15 sekunder. Gustav Hansson. Colwell helt fri uppe på toppen. Den går inte i. En gång till då. Inte heller denna gång. Och där kallar vi nog match. Med 1,7 sekunder kvar och 4 poäng Köping ledning. Blev en foul också där på Gustav Hansson och det sista vi ser från dagens basket blir Saint Martin som ska fastställa slutresultatet från straffkastlinjen. Som sagt, de jobbade in sig i den här matchen Umeå. Köping höll lugnet även när Umeå började sniffa nära och pallade trycket här i slutet och höll ledningen. Ja, dubbla extra perioder. Det är inte varje dag vi får se det här när vi njuter av basket.